do that. Så vi råkar börja dra när det var P. Då tror man en gång till. Vi sitter fast i något. Det är lika bra om vi backar det. Per Åke, vi trycker tillbaka här lite så svänger vi. Oj. Men styr då! Det är ju stubba igen. Jag tog med spoilern. Åk fram. Stopp, stopp, stopp! Hur fan kunde vi missa att det var en stubbad då?
Vänta då! Blommen. Där har du livet. Oj! Nej, den där får du ta. Vad är det? Ja, ja, ja. Så. Du lär oss inte att manövrera och stäng dörra och... Stäng dörra, Johan. Kolla på Leo som han säger stopp. Vi säger stopp. Nu kan du rätta ut. Svänger du höger. Då rätar du ut. Ja, nej, sätt dig ut och kör den. Nu fram så jag kom förbi bara. Andersson. Lager borta. Daniel, det landar så bra. Lager borta. Sprinten. Jävlar.